Jag bara skrattade, alltså, för jag visste inte hur jag skulle reagera. För det är verkligen så här: oh my god, det här finns på riktigt. Alltså, jag vet inte hur jag har tänkt innan. För att, alltså, jag vet ju att colorism finns. Men att jag aldrig liksom har blivit så här, utsatt för det sådär. Och bara oh my god, vad gör man nu? Vad säger man nu? Jag heter Tashana. Och jag heter Nelly. Jag heter Winta och idag ska vi prata om kolorism. När var första gången någon påpekade hur mörk eller ljus du är? Alltså jag skulle säga, eftersom att jag är rätt ljus i hyn så har jag ofta upplevt att folk har sett det som en positiv grej. Fast jag tar inte det som en komplimang. Alltså typ, jag har hört, under min uppväxt har folk sagt så här: ja men du är ljus och fin. Och jag tänkte, först så trodde jag att det skulle vara typ en komplimang, typ när jag var yngre. Så jag tänkte, ja men de menar att det är positivt. Fast sen när jag började tänka så här, okej, men varför, är det då negativt att vara mörk? Och sen när jag började läsa på lite om så här rasism och colorism och sånt där, så slog det i mig att det inte alls är positivt och att det är mer så här att de har internaliserad rasism inom sig. Min mamma är ljushyad, men min pappa och min bror är darkskin, så är de då fulare eller mindre värda för att de inte har min hud. Jag tänkte väldigt mycket så. Jag tror att det började ganska tidigt i ung ålder. Grejen är att mina föräldrar har olika nyanser på huden. Min pappa är lite mörkare och min mamma är lite ljusare. Och min syster har alltid varit ljusare än mig. Vilket har naturligt... jag har alltid liksom blivit påmind om att hon ser lite bättre ut än vad jag ser ut. Jag har alltid liksom jämfört mig med mina syskon, med mina föräldrar, med mina släktingar. Och sen har jag också fått kommentarer från släktingar som har sagt: ja men stå inte i solen, du vill inte bli mörkare hyn. Och per automatik så det lägger sig, det slår ju rot i hjärnan och man tänker liksom, ja men det är inte fint att vara mörk. Alltså, jag känner igen mig i det där att så här, släktingar kan vara så här: stå inte i solen för mycket eller göm dig lite så det kommer bli för mörkt typ sådär. Och jag är så här, Det där är helt sjukt. girl, du med din bleach där borta. Alltså, exakt, jag är faktiskt väldigt bekväm i min hy och jag tycker till och med om när man blir lite tan, huden blir lite jämnare. Så jag är så här, jag tycker bara synd att de inte känner samma sak, att de är så här: nej du måste gömma dig, du kommer bli för mörk annars. Så här, det är jordens undergång och jag är så här, okej, men det är så här jag är född. Vad ska jag göra? Det är ju inget negativt. Det är ju bara positivt att gilla sin hudfärg. Ja. Och det där med så här att man vill alltid vara ljusare, typ med blekningsmedel och sånt där. Det kan jag också känna igen. Typ jag var i Kanada för några år sedan och då var jag i en sån här beauty supply store. Och då är det ju så här African owned och sen så går det bara afrikaner dit. Och då så sålde de blekningstvål. Och jag bara tänkte, va? What? Jag tänkte så här, hur kan ni sälja sånt där? Det är typ 2025. Och att ni inte så här fast det är ju också så här väldigt sorgligt eftersom att de är så påverkade av kolonialism. Så det sitter nästan i sig i generationer, bara att de inte förstår det. Och det känns, det där är helt sjukt, typ att man har typ sitt eget folk från sin egen community som inte ens kan uppskatta sin heritage. Det där har jag också tänkt på. Jag tyckte också, första gången jag fick höra om bleach, eller så här, när jag frågade, för jag var så här, vi var ute, det var typ i kyrkan tror jag också, så här, jättemånga antiker där och alla är jättefint klädda och jag var så här, men mamma varför, så här, ja hon har en fin hud, hon är ljus, men det är så här, knogarna är typ jättemörka, knäskålarna är jättemörka och jag började bara så här, kopp ett och ett, såg att det var några som hade det och sen så till slut så frågade jag min mamma och hon var bara så här, men det är för att folk använder så här blekningsmedel för att göra det och bara, du ska aldrig göra det här med din hy, du måste uppskatta den. Och när man bleker sin hy så hudbarriären blir förstörd. Så det är ännu värre att stå i solen när man har blekt sin hy än att göra det när du inte har gjort det. Så det är så här,
ni går och bleker en hy för vad? För att sen inte ens kunna leva. Alltså, Exakt. för vad? Alltså jag fattar inte. Jag Exakt. fattar inte bara. Jag fattar inte. Det är bara så konstigt. Alltså, jag är från Eritrea och alltså, de är ju koloniserade av alltså, massor av länder, så här, typ Italien. Så då har man ju velat så här efterlikna så här, eftersom att det var ju så mycket segregation. Alltså så här, eritreaner, de fick inte ens gå på sina gator. Alltså allt var ju segregerat. Så då har det ju blivit så här att de försöker praisa dem, alltså så här kolonisterna, för att sen känna att de ska få ett värde i sitt eget land. Och jag tror också det är så i många alltså, länder drabbade av alltså, kolonisation. Det tror jag också. Ja. Ja, alltså det har ju bara förstärkt i många länder. På grund av kolonialismen så har ju klassamhällena, ofta så har det funnits klassamhällen, och då har man ju bara associerat dem med ljusare drag. Att de har mer makt. Och då har man liksom bara velat eftersträva det. Det sitter kvar, och att man sen implementerar det i sin egen community alltså, så att det blir kolorism. Att så länge du har Eurocentric, som folk brukar säga på TikTok, features ja. Och så här ljusare hy, så är du lite bättre än de andra. Ja. Hur har du känt det? Eller hur har du upplevt? Alltså, det var typ i skolan första gången, tror jag. Alltså, det har alltid varit bara så här kommentarer som folk slänger ur sig. Typ, så här. Men det är oftast alltid någonting med svarting eller n-ordet eller någonting. Alltså, det är alltid svarting included i meningen liksom, som de säger, för att så här, jag vet inte, nedvärdera typ. Ja. Alltså jag känner så här, om man exempelvis är mörkhyad eller är svart eller har alltså mörkare hy, typ om man skulle hamna i en situation där det blir typ uppstår bråk, så är risken så stor att man blir kallad för något. Och det är därför jag försöker undvika sådana situationer. Folk är så snabba, de är så man bara, vet du vad? Alltså, jag ska bara gå hem. de ser inte ens en som en människa. Alltså, man kan inte ens hamna i mänskliga situationer utan att så här bli utsatt för rasism eller colorism. Så det känner jag, alltså jag försöker backa mig undan från sådana situationer. Ja, alltså, nu kommer jag faktiskt på en situation när du säger det. För att alltså, det är så här, bara att folk slänger ut sig med att så här, du kan vara mitt i en konversation och vi säger men du är så svart. Typ så här, och jag är så här. Alltså, vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Och det roliga är att, alltså, jag vet inte om ni har varit med om det, men när det kommer från någon som har alltså, exakt samma hudfärg som dig. Det är dubbelmoral. Är inte vi samma båt? Eller vad? Jag fattar inte. Alltså, rasism kommer fortfarande vara rasism. Bara för att du är lite ljusare med betyder att du kommer undan. Alltså, Exakt. kanske i vissa rum, men at the end of the day still racism. I don't understand. Ja, nej, men jag vet inte om ni kan relatera till det här, men just i den sydasiatiska delen så oftast så när det kommer till killar, när de blir nekade, så använder de ett argument som men du är ändå för mörk. Va? Så vad var poängen med att skriva till dig from the get-go? Alltså, vet du vad jag menar? Det är bara för att nedvärdera någon och så här, för att du ska må dåligt och vara så, oh my god, nej, jag vill inte ha mig för att jag är för mörk. Alltså. Ja, jag tror någonstans att det ligger någon, alltså att de själv har, alltså det är ett självhat. Exakt. Och sen så projicerar de det på dig och har det som ett argument. Ja, men det var ändå inte fin, det var ändå för mörk. Jag skulle nog förklara colorism specifikt i Sydasien och Indien då, som ett jättebra exempel. Indien är ett jättestort land där du kan se en jättestor färgskala. I norra delen så har du de som är lite mer ljusare i dragen, och på den södra delen så har du människor som har mörkare drag, sådana som mig, som har lite mer tärnade. Och de har ju också kastsystem. Man kan säga att det liknar ju lite klassamhällen. Och de som har varit på toppen har ju inte varit ute i solen och arbetat. Och det kan man ju liksom associera det med att de som är i den lägre kasten, det är ju de som jobbar med jordbruk. De blir smutsiga, de blir mörka, de blir... det är det. Så därav så har man ju, specifikt i Indien då, så har man ju associerat, och i och med att de har också varit kolonialiserad av just britter, så har man ju associerat makt med de som redan är på toppen i Indien. Och de är ju ljusa.
Och då har man liksom, det har bara förstärkt med tiden. Och det har ju påverkat en hel del människor när det kommer till yrkesliv och synsättet och hur man ser sig själv. Och man associerar ju beautiful eller vacker med den ljusa dragen. Ja. Så är du inte ljus i hyn så är du inte vacker. På vilka sätt har du upplevt kolorism? Alltså mitt absolut tydligaste minnet som jag har, det var när jag var 17 och besökte Sri Lanka med min familj. Och vi träffade min släkt. Och jag skulle genomföra en ceremoni. Det var en dag när jag blev liksom sminkad och fixad och så. Och då så sa en av mina kusiner, hon var typ 3-4 år gammal, som sa några dagar senare att jag var bara finast den dagen när jag var sminkad. Eller så jag var bara fin när jag hade smink på. Men annars så var jag inte Från en alls. 4-åring också. Ja, Det är 4-5 år. Alltså fattar hur inne det är i, Ja. alltså vad säger man? Alltså det är så, Internaliserat. ja, det är så internaliserat att en 4-5-åring, alltså. Ja, och då kan vi också säga att det var ju också en foundation som var 3 gånger ljusare än mig. Det är Det är helt alltså- sjukt. Alltså, så här, barn blir så påverkade av det i sån ung ålder. Oh my gosh. Alltså, det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Och att höra det som tonåring när du är som osäkrast. Jag har liksom alltid känt mig ful. Och liksom alltid känt att, alltså, associerat min hudfärg med att okej, men jag är brun, då är jag ful. Det är liksom inborrat i mig. Och så blir man påmind att ja, men du kanske ska bära smink lite oftare så att du ser finare ut. En av mina största osäkerheter när det kommer till dating är väl att någon inte skulle tycka om mig. Eller skulle tycka om mig men sen skulle sluta tycka om mig och ha min hudfärg som ett argument. Eller så här att det blir typ så här, fast du är egentligen inte min typ. Du är mörk. Fast alltså, det har jag aldrig förstått mig in på typer. Alltså typ att man kan ha en specifik, alltså såhär, jag gillar bara lighting, jag gillar det. Ja, det är scary. Alltså, det där är så jätteläskigt. scary, oh my god. Det är så läskigt. Jag har ett minne. Och det är typ mitt tidigaste minne av så här colorism. Jag hade en kompis över. Och då så hade jag hade så här Halloween-smink i min garderob. Så vi bara tänkte så men alltså vi gick ju, vad kan det ha varit? Vi var typ 9 år gamla. Så vi tänkte så men vi ska typ sminka oss för att vi hade tråkigt. Så då så började hon sminka mig och nu är sån här vit Halloween-färg. Så hon bara så här, men nu ska jag göra det vit och fin. Och jag bara jag blev helt seriös. Jag bara, va? Och sen alltså jag tänkte, och grejen är alltså jag kände att det var så fel. Fast jag vågade inte säga något för jag var ju rätt blyg som barn. Alltså så här, jag vågade inte säga till och säga ifrån och sånt där. Så jag var bara tyst och jag bara Och sen alltså efter hon hade gått så alltså jag vågade inte säga till min mamma så jag höll alltså in detta i så här, vad kan det ha varit? Över 1 år i alla fall. Alltså jättelänge. Och jag fick bara alltså ångest när jag tänkte på det. Jag vet inte, det är så olika. För vissa av mina aunties kommer fram och är såhär, gör ingenting med din hy, den är så perfekt, du ser så bra ut, den är så jämn och allting, om du rör dig själv, du kommer förstöra dig själv. Och vissa är såhär, men vill du testa den här krämen? Och min mamma är typ såhär, du använder inte den här tvålen, du använder inte den här krämen, de kommer göra någonting med dig och din hy kommer bli helt förstörd. Och så det känns som att det är 2 olika delar. Vissa är såhär, men stay like you are, you're pretty, you're beautiful. Och vissa är såhär, no, go and get that bleach cream. Alltså, så. Det är jätteolika. Ja. Men första gången, eller det jag kommer ihåg i alla fall som är så här, det tydligaste minnet av colorism, det var att jag och mina vänner, vi skulle gå, det var en artist i alla fall som skulle komma till Sverige, en stor artist, och han skulle ha en båtfest och då skulle hans manager liksom så här, fixa med vilka tjejer som ska komma och vilka, alltså lista liksom. Och då så var det så här, men skicka bild på alla tjejerna som ska komma. Och då skickar de bild och då är det typ 3 dark skins och 2 lite ljusare tjejer, light skins whatever. One of the dark skins obviously. Skicka bilderna. Och han skickar tillbaka, och då skickar han tillbaka bilderna på bara de 2 ljusa tjejerna och är såhär, men de kan komma, så det här är adressen, bla bla bla. Och alltså, What?
Jag visste inte ens, jag bara skrattade. Alltså, för jag visste inte ens hur jag skulle reagera. För det är verkligen så här: oh my god, det här finns på riktigt. Alltså, jag vet inte hur jag har tänkt innan. För att, alltså, jag vet ju att colorism finns. Men att jag aldrig liksom har blivit så här, utsatt för det sådär och bara oh my god, vad gör man nu? Vad säger man nu? Bara såhär, what the fuck is wrong with you? Alltså, vad ska man göra? Okej, vi kommer inte, och de gick inte heller. Men det är såhär, vad gör man i en sån där situation? Vad säger man? Alltså jag vet inte. Alltså, för jag började bara skratta för att jag var såhär, oh my god, alltså you guys actually live by this. Alltså såhär, det finns fortfarande kvar i er och ni på riktigt såhär, ja men det är så här det ska vara. Det ska inte finnas några mörka här, det ska bara vara ljus här. Och verkligen, alltså ni, hur säger man? Ni lever vidare i det här gamla och ni tar det framåt in med oss i framtiden. Man bara, så, som du sa, det skulle vara lämna 2020 typ. Alltså, så det var bara wow, det finns. Och det, jag tror också att det är mycket mer i USA. Alltså, ja det tror jag också 100%. För det är också med slaveriet typ. Det var ju alltså, svarta slavinnor när de blev ju våldtagna av alltså vita slavägare. Då fick de barnen jobba i huset. Ja, för de var light skins. Ja, exakt. Och sen de mörka fick jobba i alltså tvingades jobba i fälten. Så jag tror det är alltså jag tror 100% att det är alltså från det där. Det måste vara det. Det är så galet. Alltså det alltså jag skulle säga i alltså min community, eller så här i den eritreanska etiopiska så här Habesha-communityn, då så är det, alltså jag har 100% märkt att det är mer appreciated att vara ljusare, och man märker det. Det finns ett ord som man använder mot folk av mörkare hy, och det är barja. Och barja betyder slav. Det betyder alltså vänta, när jag fick höra detta, jag bara tänkte så här: skojar ni med mig? Alltså vänta, alltså skojar ni med mig? Och grejen är, alltså jag blev så chockad att jag kunde inte ens förstå mig på det där. Och det finns folk i, speciellt, okej, jag ska kolla er. Jag bryr mig på riktigt. Jag bryr mig inte. Folk i östafrikanska communityn, jag vet inte om ni har märkt. Jo, I know where you're going. Alltså jag skäms så mycket när jag ser dem på så här TikTok-kommentarsfält och sånt där. De säger så här: vi är inte svarta, vi är habeshas. Vi är inte svarta, vi är somalier. Vi är inte svarta, vi är araber. Det är så djupt inrotat. Och sen så är det så här folk på sociala medier som säger vi har eurocentric features, men det är så här. Det här är det jag menar. Man vill så här efterlikna den alltså vita mannen och den vita kvinnan. Och alltså jag är så trött på detta. Jag är så trött på det. Och det är så, alltså jag tycker det är så sjukt att det är så normaliserat. Alltså när jag var liten, det var verkligen så här: hej, jag kommer till skolan, jag pratar med mina kompisar, vi har kul, jag går hem. Och har du växt upp med många? Ja, alltså mycket kusiner, mycket familj, och alla ser typ ut som mig. Och då är jag så här: okej, jag går till skolan och jag ser inte en svart person i min klass. Det är chill, för att jag vet att hemma det finns skitmånga. Alltså så här, jag vet inte. Jag vet inte hur jag ska förklara det för att det inte ska låta som att så här, no, I'm not affected by the racism and the colorism, because I am. Men det har bara inte varit the center typ. Det har varit massa andra grejer runt omkring som har haft större påverkan, tror jag, på hur jag blir uppfattad, som jag har fokuserat på. Det är kanske därför jag har lagt det här med rasismen bakom mig lite. För att då kan jag förstå varför du inte upplevt det jag har upplevt. Just för att jag har bara min familj, och det är de jag har växt upp med. Så jag har jag har varit den enda i klassen som har sydasiatisk bakgrund. Och sen när jag började gymnasiet var jag den enda mörkhyade i min klass. Så ser man liksom skolfoton, så sitter jag där i mitten bland alla blonda svenskar liksom. Och alltså så här, per automatik så känner jag ju att så, okay, men det är något fel på mig, och man blir väldigt osäker. Jag skulle säga att jag känner av vithetsnormen i sociala sammanhang. Ja, men typ specifikt då Stockholm, om man går i Östermalmområdet, där kan jag känna så att jag hör inte hemma här. Just för att jag gick i en skola i de här finare områdena av Stockholm, där majoriteten är etnisk svenskar och har en lite mer högre, finare klass. Men då känner jag någonstans så här att jag vill gömma mig. Jag vill vara osynlig, alltså bara liksom passera förbi. Just för att jag blir påmind om att men jag ser ju inte svensk ut. Alltså även om jag låter svensk så kommer, alltså så fort man ser mig så blir det så okej, det var inte svensk. Så någonstans där så blir man ju också påmind om att så här, du är ju brun.
Men jag har en fråga, tar ni åt er när någon alltså, säger så här, men vart kommer ni egentligen ifrån? Alltså, inte nödvändigtvis, det beror på tonen och faktiskt vem det är som står framför mig. Om jag ska vara helt ärlig, alltså, så här, hur du kommer fram till den där frågan eller typ så här, hur du ställer den, för att det finns så mycket secret animosity bakom. Och då brukar jag säga så bara för att trigga er. Mina föräldrar är därifrån och det är därför jag är svart. Men don't get it twisted, alltså jag är fortfarande svensk. För det är som att de försöker alltså, så här, ja, så här, du är inte svensk bara så att du vet. Det är därför jag frågar vart du faktiskt är ifrån. Och man bara, men just när någon frågar så här, men vart kommer du ifrån? Då brukar jag ofta säga av mina föräldrar. För att jag är född och uppvuxen här. Och sen är det lite olika från person till person. Men jag har verkligen noll koppling till Sri Lanka. Bortsett från att jag ser ut att vara lankes. Och hela mitt DNA och släkte är liksom från Sri Lanka. Hur har skönhetsideal påverkat din syn på dig själv? Jag har alltid liksom köpt en foundation som är 3 gånger ljusare än vad jag är. I och med att jag vill efterlikna, alltså det är lite inborrat, men att man följer liksom strömmen och den västerländska idealen. Ja, som också har spridit sig i delar av Sydasien. Så att jag har ju alltid tänkt att i och med att en hel del reklam som visas är ju på ljusa kvinnor. Och då har jag oftast köpt produkter som är ljusare för att passa in. Jag har också haft ett filterberoende. Så jag har liksom ljusat upp mina bilder för att i min värld så har det alltid varit att det ser mycket finare ut om jag ser lite ljusare ut än vad jag verkligen är. Hur känner ni? Hur har ni upplevt skönhetsidealen? jag tror att just det där du sa med att så här, det finns typ bara ljusa foundations och såna där saker. För att när jag var liten, man swatchade produkter och det var så här, okej, men det här ser lite ash ut på min hud, det här kommer inte passa mig. Jag höll mig till att göra mina ögonbryn och sen var jag klar. För att jag visste att det inte finns en concealer som kommer matcha min hy. Jag visste att det inte finns en foundation, så då I might as well just love myself how I look. Men det är klart att skönhetsidealen påverkar. Man är så här, oh my god, jag önskar att jag kunde ha platt hår, eller så här, jag önskar att jag kunde göra så här med mitt hår, eller typ jag hade en grej förut att så här, men jag önskar att jag bara kunde vakna och bara gå ut genom dörren och bara sätta upp mitt hår i en tofs. För att om jag hade vaknat på morgonen med mitt hår och bara satt i en tofs och jag gått till skolan och hade ju bara varit så här, men mår du bra? Typ. Och det är för att alltså så här, hur ofta har man sett liksom en svart kvinna med ofixat hår på media? Och då blir det så här, om jag dyker upp där i skolan och kommer så, gud, mår du bra? Alltså, är du sjuk? Ja. Så här, har någonting hänt? Mår du bra? Är allting bra hemma? Nej, jag vaknade bara för att jag hade inte fixat mitt hår. Och nu hela jorden håller på att gå under. Alltså det är typ så. Jag har sett det, men typ det här med sociala medier och det. Jag har gjort det så länge jag kan minnas. Alltså jag har videos på mig själv när jag var liten och är såhär, nu har jag köpt den här grejen, nu har jag köpt den här grejen. Och jag älskade ju att kolla på typ Nissi Sibel. Och hon gjorde mycket såhär sminkhals och såna där saker. Jag var såhär, oh my god, jag kanske också ska ta mig till Åhléns och kolla ifall min färg finns. Men så finns den inte. Och då kan inte jag heller gå hem och göra en sån där video och såhär, kolla, det här var den färgen som jag hade och såna där saker. Så att jag kan inte typ ta del i kanske trender eller såhär. Det var ju en trend då också, jag så sminkhals. Så att jag inte kunde ta del av såna saker. Och sen typ, jag vet att det var en grej som hände för inte så länge sedan. De här mörkare foundationfärgerna säljer ju inte. Och då var jag också så här, men varför fuck tror ni inte att de inte säljer? För vi representeras inte. Alltså, så här, det är klart, alltså, om man drar det verkligen så långt bak, då är det för att man inte representeras. Alltså, det är allt landar bara i det. Ja. Tyvärr, och förlåt för att jag svär, men alltså, jag blir bara så irriterad ibland. För att folk inte tänker i flera led innan de säger någonting. Men alltså även nu om man kollar idag, alltså det finns ju lite mer representation. Fast det är ju fortfarande inte så här, det finns inte affordable smink. Alltså jag har förståelse för att skandinaviska länder inte säljer mörkare foundations. Men det jag har tyckt är jätteproblematiskt är att det inte säljs mörkare foundations i de här, alltså i ens hemland, eller liksom om man typ skulle gå in i en sminkbutik, vad jag minns så sålde de inte mörkare foundations i Sri Lanka när jag var där senast.
Och det är jätteproblematiskt. Speciellt när det är ett land där majoriteten har mörkare drag. Då borde det väl ändå vara självklart att man säljer liksom mörkare foundations och concealers och vad det nu är. Ja, det är ju som att man utesluter ett helt folk. Det är helt man vill inte att ni ska få kunna touch up, ni ska inte få känna er fina, ni ska inte få ha, alltså ni ska bara inte få alltså, ta del av någonting typ. Ja. Alltså jag har alltid försökt så här distansera mig från skönhetsideal. Alltså sen jag var liten, för jag har tänkt så här, alltså det är så här, de ändrar typ varannan dag så jag pallar inte bry mig. Alltså. Fast sen så typ den här något jag kan tänka på extra, det är den här så här BBL-eran. Då var det så här, det skulle vara så här hourglass figure. Fast många svarta kvinnor har ju redan de dragen naturligt. Så sen när det blir en trend, nu uppskattas de för att typ The Kardashians har dem, fast de uppskattades inte 20 år innan. Ja, då var det så, oh my god, alltså nej, det är alltid någonting. Ja, även tjockare läppar. Alltså så här, läppar så stora, vad har du gjort för? Är du allergisk mot någonting? Exakt, sånt också. Och nu fillers. Ja, alltså, och nu fillers. Eller nu när vi pratar om colorism, om tanningprodukter. Alltså ska vi snacka om hur många som går till solarium och köper en massa tanningprodukter för att få den här lite mörkare dag. Men ändå så vill man inte ha den här för mörka. Exakt. Man vill ändå vara brun men inte vara för brun. Så det finns fortfarande så här, ja men nej, man ska inte vara svart, man ska inte vara mörk. Men man kan vara lite brun, för det är fint. Så här, cocoa butter. Alltså man bara snälla. Alltså, det är 2026. Alltså kan vi gå vidare? Kan vi bara gå vidare snälla? Eller typ så här sminkprodukter där det står, alltså så här, Blackberry. Alltså det är så, är vi mat eller? Alltså vår hud ser ut som choklad. Alltså, för det är också någonting som jag har reflekterat på när man får, alltså när någon skickar typ en så här choklad-emoji och bara så, åh vad vacker och fin hud du har. För alltså jag har aldrig hört en svensk kvinna få liksom, åh du är fin som en vaniljglass eller vad det är. Alltså så här, det är ett jättekonstigt sätt att liksom associera mat eller så här, något du kan äta med och förklara ens skönhet. Alltså det räcker med så här, du är vacker. Alltså jag tycker det är konstigt, för det är så här, alltså, if you backtrack it back to racism again, alltså så här, do you want to eat me? Alltså så här, vad ska vi göra nu? Alltså så. Men jag vet inte, jag har inte tänkt på det så där på djupet. Jag har ju obviously tyckt det är konstigt bara, men det är inte så här någonting jag är emot heller. Det finns ju, jag kan ju tänka mig att det är flera gånger jag kanske har varit såhär, thank you, because you're appreciating my skin, you say I'm cute as chocolate, alltså typ sådär, men now when you're saying it, alltså det är konstigt. Alltså så, det är konstigt. Jag vet inte, jag vet inte. Det är säkert också någonting som är typ såhär internaliserat som jag typ inte har insett och vaknar nu. Alltså när det kommer till typ reality-tv och sånt, så har jag märkt, eller allmänt också bara, att det är såhär, man vill typ uppfylla ett krav av att såhär, vi har med er, och sen alltså jag vet inte, men ni skickar ut henne efter första avsnittet så att ni kan ha med henne på omslaget av såhär, nej, we had her in here. Nu vet inte jag vad hennes datingpreferenser är så, men hon kanske gillar både svarta män och alltså vita män. Men sen så är det också bara vita män som gillar blå, blond, brun eller bruna ögon, brunett. Och då blir det också så här, så ni tog in henne för ni visste att det inte kommer finnas någon där, så då kommer hon åka ut och då har vi redan gjort vårat typ. Nej, alltså jag känner att just representationen har ju varit väldigt dålig när det kommer till, alltså ofta så har det ju bara varit en vit och en svart. Och så känner de så här, men nu får ni nöja er. De har liksom glömt bort att det finns flera etniciteter och det är liksom inte bara att ha en, liksom två. Och så är det klart. Det kan jag hålla med om 100%. Man ser inte så mycket representation från typ Sydamerika, Asien. Så det kan jag 100% hålla med om. Och sen när det väl har varit en indisk karaktär, då har det ju alltid varit någon som har ljusare drag. Och det ligger lite i att alltså även i böcker och filmer framförallt, så har man har ju valt bort kvinnor med mörkare drag. För att man i landet själv anser att de här kvinnorna kommer inte kunna göra karriär, eller de här kvinnorna kommer inte få flera tittare. Så att därför har man ju per automatik valt att casta personer med ljusare drag. Alltså jag tycker, alltså även när vi blir representerade så är det ju aldrig positivt, eftersom att det är så här, man utgår från stereotyper. Typ om det är en svart tjej så är hon alltid aggressiv. Alltså stereotyper,
det är tråkigt när man märker att det är samma mönster. Alltså, i många filmer som man har sett att det alltid är samma. Typ så här, antingen att det är the loud black girl eller som du sa, she's broke, she's alltså poor. Alltså, jag vet inte vad det är. Det är tråkigt att det alltid är samma storyline. Man vill ju ha någonting nytt. Typ, så kan det inte bara få vara en svart tjej som har kul. Som ska gå till skolan och bli kär i en kille. Det är alltid en svart tjej som hon har tagit droger. Hennes pappa sitter inne. Oh my god, hennes mamma jobbar 2 jobb. Man bara, kan vi få någonting som är så här, oh my god, jag vet inte, någonting bara. Någonting glatt liksom. Eller när man gör om de här remixen av gamla filmer. Där man tar sen en svart kvinna som huvudroll som får vara Ariel eller vad den är. Och det var ju också en så här jättestor diskussion om att så här, Rapunzel skulle vara en indisk kvinna. Och då var det jättemånga som var som nej, varför gör ni om det här? Eller så, varför ska ni byta ut det bara för inkludering? Och det är lite så här 50-50. Vissa tycker att det är så här, men det är fint med representation, medan andra märker jag av att men det här är påtvingat. Du kan inte byta ut alltså när det är tydligt att den här karaktären ska vara blond. Men sen har ju många av de här gamla filmerna varit alltså dominerade av vita kvinnor och män. Så man kan ju alltid skapa om nya karaktärer. Ja, det är exakt. Det. Men det finns inte heller. Det är ingen som tar så här, men nu ska vi göra en ny film med en ny karaktär eller nya människor. Alltså det är så här, vi tar bara det som finns, så gör vi om det. Och ibland har jag varit så här, gör ni det här bara för att ni vill att folk ska vara så här, nej, get back to white, get the white back, alltså ta tillbaka det originella, eller gör ni det för att ni genuint så här, ni vill, fattar du? Men då skapar man väl ändå en ny karaktär. Exakt. Jag hade 100% uppskattat det mer när jag var liten. Så här, att det fanns en karaktär som visade så här. Alltså, sen så fanns det ju Tiana när jag var liten. Den kom ju ut alltså något år innan jag föddes. Och då är det så här, okej, jag älskade den filmen. Men det är så här, hon är en groda typ. Voodoo. Ja, voodoo. Man bara snälla, hon är prinsessa. Ni kunde inte bara låta henne vara en prinsessa. Det ska vara voodoo, nålstickande. Alltså, så här, nej, jag blev rädd när jag såg den där. Jag gillade inte den där. Alltså bara för just det där. Men det är alltid så. Ja, hon var ju inte ens alltså, hon var typ en groda, typ 9-10 av filmen. Man bara, vi såg det var prinsessa typ en gång i början och i slutet. Exakt. Ja. Och det var också samma storyline. Hennes pappa gick bort, hon behövde jobba hårt. Och hon blev en groda. Och, det är sådana saker hela tiden tyvärr. Exakt. Okej, hur är din självbild idag? Jag har väldigt bra självbild skulle jag säga. Och det är jag väldigt tacksam över. För det hade varit, alltså om jag inte hade haft det, det hade varit tufft på riktigt. Men alltså jag tänkte ju så här, jag är rätt ljushyad. Alltså varför ska jag vara i en podd om colorism om jag kanske inte upplevt det på samma sätt som ni har det. Men alltså jag tänker mycket på så här vad mina familjemedlemmar har upplevt. Och då jag blir jätteberörd. För det är så här, vi är samma kött och blod och ni behöver... Jag blir behandlad annorlunda. Och man kan ju ta det, alltså vissa tar det som något positivt, men jag tar inte det som något positivt. För jag blir bara mer arg för att man särbehandlar mig från min familj. Och även andra människor. Alltså man behöver inte ens ha en familj, alltså en anknytning till familj, alltså med någon, för att fatta alltså, att det inte är okej. Men hur är er självbild idag? Jag skulle säga att den är bättre idag. Jag ser inte ner på mig själv eller min hudfärg. Utan jag ser det faktiskt tvärtom. I och med att många som mig som har mörkare drag inte fått chansen att synas i till exempel media, skönhetsbranschen, modellbranschen. Ja, men i just Sydasien där man ser ner på, alltså än idag så väljer man bort kvinnor med mörkare drag. Så ser jag det som något alltså, positivt för mig själv. Att jag är unik som får den möjligheten att synas på mina egna kanaler men också andras. Och på så sätt, alltså, så fort jag möter nya människor så blir folk så här... Oj, men du är jättevacker. Som att de aldrig har sett sådana som mig. I och med att jag är... Alltså, lankeser är ju en minoritet i Sverige. Men och på det sättet så blir jag också unik. Alltså jag skulle ändå säga att min är ganska bra. Alltså jag kan se mig själv i många människor runt omkring mig. I min familj, i min släkt. Jag tror typ de gångerna jag kanske har
när självbilden sjunker, alltså så här drastiskt, då är det typ, alltså jag kommer ihåg senast när jag var så här: oh my god, varför måste svarta människor gå igenom det här, eller varför måste jag som svart gå igenom någonting sånt här, var under Black Lives Matter och de här grejerna, för att man kollar på det här och alltså jag vet inte, jag blir lite känslosam ibland och då, alltså man börjar gråta och man blir ledsen och man känner mycket och då kommer man alltid tillbaka till det här: oh my god, alltså så här, är det bara för att jag är svart? Alltså så här, jag måste verkligen, alltså, om jag hade kunnat fråga en rasist och bara så här: så du gillar inte mig bara för att jag är svart? Alltså jag vill bara förstå, alltså jag vill hoppa in i deras hjärna och förstå. Och det är det som gör mig så irriterad och typ ledsen och på något sätt typ ta ner ens självbild, för att så här, jag vet att det finns människor som aktivt där ute inte vill att jag ska synas, som inte vill att jag ska känna mig trygg på gatorna och så här, inte vill att mina småsyskon ska göra det. Och då blir jag jätteemotionell, för jag är så här, att de är små, de vet inte alltså, om colorism och rasism på samma sätt som jag gör. Och att så här, ni är så oskyldiga, men det finns människor där ute som är så här: du ska inte ens få synas, typ så. Och det kan göra mig lite ledsen ibland, men inte nödvändigtvis att det påverkar min självbild under en längre period, utan bara så här, i stunden så känner jag verkligen så här, agg mot orättvisan typ. Ja. Alltså det är ren misär egentligen. Ja, alltså det är verkligen så att du vaknar och du ser någonting och det är så här, du känner, alltså man känner, jag vet inte, jag har svårt att se svarta Ja. Alltså det är så svårt att beskriva, men jag förstår 100% vad du menar. Alltså det är så misär att man måste känna så, alltså att man inte känner sig accepterad i samhället och på, alltså i media på grund av sin bakgrund. Ja, för vid slutet av dagen så alltså, om man river bort vår skinn så är vi alla består av människor. ja, alltså, vi ser alla likadana ut på insidan liksom. Ja. Jag har haft kusiner som är äldre än mig som obviously, när de gick i gymnasiet och sådana saker så blev de väl också bemötta av colorism. Och att så här, på typ familjetillställningar och sånt där, ifall typ någon av barnen säger någonting som är lite så här colorism, att de så här, på en gång så här, du säger inte det här bla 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 bla. Och då, alltså det har ju också gett mig att så här, okej, jag är inte jobbig som säger till, eller typ så här, alltså jag får säga till typ. Ja. Utifrån de lärdomar jag har haft och det jag har upplevt så har det bara alltså, stärkt min vilja att stå upp för de människor som också har gått igenom eller kan relatera. Att vara ett exempel på att våga ta plats och våga gå emot. Nu ska vi svara på era följarfrågor. Vad tycker ni om när vita personer skryter om hur bruna de blivit på semestern? Ja, vad tycker ni tjejer? Alltså jag brukar inte tycka något om det. Alltså jag brukar inte tycka något så här. Jag vet inte hur jag ska förklara. Alltså så här, jag brukar inte tycka något negativt om det. Alltså de människorna jag har runt mig, de är ändå så här, de har ju samma åsikter som mig och sånt där. Så jag har inte riktigt känt så, men jag vet inte hur känner ni? Jag skulle nog säga, alltså jag bryr mig inte om någon skulle bara säga så här, jag blir tärnad, men då hoppas jag att det kommer från någon som inte har, alltså det blir lite så här dubbelmoral om du alltså om du solar dig och tärnar dig och sen så hatar du. Ja, men det där är du är rasist och säger du tärnar dig. Och så här, det här är bara vibbar, det är inte så att alltså någon har varit taskig mot mig, men så ibland får man vibbar av vissa personer att de ogillar mig på grund av min hudfärg. Men och sen så är de här typiska tjejerna som går och solar. Ja. Har någon någonsin sagt till dig att du ser bra ut för att vara svart? Ni får börja. Alltså, ja, jag vet att det har hänt. Och då är det antingen alltså, att man har sagt det bara typ såhär, men gud du är så fin och såhär, du är så fin, men du såhär, letar efter någonting eller jag vet inte. Nej, men jag skulle säga, jag har väl hört att jag ser fin ut för att vara en indier. Alltså så här från, ännu en gång så det blir fel för jag är inte från Indien liksom. Men
så fort man säger en etnicitet, de ser ut så här. Och så ser man en annan och det blir så här, oj du ser unik ut. Fast jag är inte unik. Alltså, hade du åkt dit hade du sett att alla... Alltså det är så sjukt att det blir, alltså att folk säger så, typ du är fin för att vara svart. Jag har inte heller tagit det, tror jag. För det är ju lite, alltså så här, ser du en människa då räcker det med att du säger du är fin. Men så fort du lägger till för att vara svart, för att vara från det här landet, då visar det ju på att du har en viss syn på en viss etnicitet. Att de brukar vara fula. Eller så här, det är väl din åsikt då, du tycker att de är fula. Men det är så här, varför vill du säga det till mig so bad? Varför vill du att jag ska veta att du tycker att jag är ful so bad? Alltså, så här. Jag gillar svarta killar. Är det rasism eller en preferens? Alltså det beror på person. Alltså hur det är som person. Eller så här, alltså jag tänker så här, om det är så här, jag vill ha mixade barn. Alltså, men det där är ju alltså, nej, för det är så många som tänker så. Jag vill ha, I want cute mixed baby. Men jag tror inte det var där jag fick reda på. Nu när vi, alltså så här, colorism, alltså så. Det var där första gången jag var så här, oh my god, det här är någonting som är jättekonstigt. Alltså varför vill du ha light skin baby so bad men du vill inte ha en svart unge men du vill ha en light skin baby. Men du vill... okay. Det var typ där jag insåg. Kom jag på nu faktiskt. Gud. Så där tycker jag att det har med så här anknytning till rasism att göra. För det är så här, varför tänker du på hur dina barn ska se ut? Istället för att gå på personlighet. Fast man kan ju ha en preferens. Så det är en svår fråga på riktigt. Alltså det är en svår fråga. För alltså, så här, drar du bara till svarta killar, då kan man ju också bli så här, okej, why? Eller så här, men samtidigt så här, det behöver inte vara värsta grejen. Det kan lika gärna vara att du bara attraheras. Alltså du ser något så här. Det var det jag tänkte säga. Alltså först så, för jag vet att det finns en annan sida av myntet, men alltså såhär, black men are beautiful. Eller vad? Såhär, det är klart jag hade också velat. Eller vad? Alltså, jag vet inte. Alltså, jag känner bara att jag har lärt mig så mycket. Alltså när jag pratade, jag typ såhär, oh my god, jag tänkte inte på det där innan. Oh my god, det där är så sant. Oh my god, hur har jag tänkt på det där innan? Att det finns så mycket såhär nya perspektiv typ som jag behöver tänka på. Men black is beautiful everybody. Vi alla har ju rötter från olika länder och vi alla upplever samma sak. Så det sträcker över stora delar av världen. Jag känner att det är fint att höra era historier och mycket. Man kan ju, alltså vi alla kan ju relatera till varandra. Så jag tycker det är ett jättefint ämne att liksom ta upp. För jag tror att det är jättemånga som kan relatera. Men det är många som inte kanske har reflekterat kring ämnet. Eller för den delen har känt att alltså, någon har ens velat ta upp det ämnet förrän nu. Alltså det hjälper väldigt mycket att alltså, se från olika vinklar. Så det alltså man blir ändå tacksam. För alltså, om jag inte hade varit med hade jag uppskattat att jag ändå hade sett och kollat på alltså, den här, alltså, eller lyssnat på den här podden och alltså, tänkt så här. De tar upp något som alltså, jag ändå kan relatera till utifrån det jag sett och hört och utsatts för. Så det uppskattar jag väldigt mycket.